45 sekunder. Trettio sekunder. Femton. Då är de på väg upp mot startbilen, deltagarna i Skellefteå-travets Grand Prix. Nummer ett, Hector Sisu. Två, The Bald Eagle. Tre, Eder Bob. Fyra, Gatto Dash. Fem, Evens Coolboy. Sex, Axel Ruda. Sju, Rome Pays Off. Och åtta, Meister Amon. Klart för start. Och där släpper bilen fältet. Försöker hålla upp ledningen invändigt, nummer ett, Hector Sisu. Prova längre ut bland annat sex, Axel Ruda. Fem, Evens Coolboy. Men det blev Mika Fors, det blev nummer ett, Hector Sisu, som tog hand om ledningen. Ner i rygg då nummer fem, Evens Coolboy. Bakom den är nummer fyra, Gatto Dash. Först utvändigt nummer sex, Axel Ruda. Och bakom den är nummer åtta, Meister Amon. 500 meter, 08,3. Med Hector Sisu i ledningen. Följs invändigt utav fem, Evens Coolboy. Utvändigt nummer sex, Axel Ruda. Åtta, Meister Amon. Invändigt fyra, Gatto Dash. Liten lucka ner till övriga. Där nu Daniel Wäjersten sätter fart på sju, Rome Pays Off. Och då går Axel Ruda upp utvändigt om nummer ett, Hector Sisu, sätter lite press på ledaren. Peter Eriksson bakom sex, Axel Ruda. Hector Sisu försöker försvara sig. Då kommer också sju, Rome Pays Off. Då går det riktigt fort. Och det är nummer sju, Rome Pays Off, som kopplar ett litet grepp, ser ut som utvändigt samtidigt som nummer ett, Hector Sisu, galopperar. Ja, tänder till igen invändigt. Men då ställer den ytterligare en fråga. Sju, Rome Pays Off. Men invändigt så är det nummer sex, Axel Ruda, och saken är klar. Galopp för sju, Rome Pays Off. Och det blir Peter Eriksson, Axel Ruda. Diskvalificerad häst nummer ett, Hector Sisu, Mika Fors. Diskvalificerad häst nummer sju, Rome Pays Off, Daniel Wäjersten.
i lopp 6 vinner nummer 6 Axel Ruda, körd av Peter Eriksson. Axel Ruda ägs av Per Lendin Alnö, uppförd av Per Lendin Alnö, tränas av Bergsåkers Per Lendin och kördes av Peter Eriksson. Vinnartiden 10:06. 10:06, nytt banrekord. På väg mot vinnarcirkeln, Axel Ruda, Peter Eriksson. Ja, då har vi fått en segrare i Skellefteå-travets Grand Prix och det blev ju då Peter Eriksson och Axel Ruda. Grattis! Ja, tusen tack! Du körde i fram i dödens på en gång och bara låg där och väntade. Ja, jag förstod att det skulle bli dödens, men jag trodde att tempot skulle bli betydligt långsammare än vad det var. Så att, det var lite tufft där, men det är ju en fantastisk häst. Ja, då Rom Pace-Off kom fort så fick du öka takten ordentligt. Ja, precis. Han kom ju väldigt fort där en bit och fick jag rycka lite grejer och då bara svara ärligt. Så att, nej, Per har gjort ett fantastiskt jobb med här. Och nytt banrekord. Ja, precis. Det var att det låg på 10:09 så jag sa, det tar vi lätt. Ja, men stort grattis. Tusen tack.